Hej, Pradip här. Välkommen till den här vloggen som är vlogg nummer 28 antar jag. Jag ska hoppa direkt in i varför det här vloggen heter Gott och blandat. Det är inte för att jag ska äta gott blandat påse med godis, utan för att jag skulle göra rent, rensa min dator, och jag hittade massa klipp som jag kände att jag behöver bli av med de här klipp. Och plus att det fanns inget, jag hade inte filmat klart liksom hela vloggar. Så den här första sessionen handlar om när Jacke var tävlade i SM i tricking förra året och kom tvåa. Det var inte jag som filmade, det var Sunesson som filmade. Och jag har inte med mig allting, men jag har en del av det. Kan sin grej. Som sagt, han kom tvåa förra året i SM i tricking. Han körde mot Corkson. Men vidare till nästa grej i videon eller vloggen, det är att vad är nästa grej? Just det. Det är parkour i Norrköping med några från Stadium Sportscamp folket och lite andra folk. Är det där djupt eller? Det här? Detta ser hyfsat djupt. Ja, nej. Alltså är det där också? Ja. Jävlar! Det är som så här barn som är på sommaren så här, som har blåmärke överallt. Det är typ samma grej. Hej, skräder! Det här är den skruven som jag hade i mitt knä. För jag har ju opererat den för en vecka tillbaka. Jag kan gå hyfsat bra. Men vidare till vloggen. Så här är det. Enligt tidslinjen, om jag kommer ihåg korrekt, så är nästa grej läger i T-tallen. Tjena! Vi har avslutat.
avslutat ena lägret med ena gruppen. Och med det andra så ska vi ha övernattning. Jag har lagat mat. Jag har lagat kyckling. 4 kilo till alla de här. Jag får äta kakor igen, just det. Visst är det? Är det? Hallå. Är det någon? Nej. Kommer du ut med mer kakor sen eller? Vad händer för dig? Kakor tog slut. Oho, vilken parsig dag! Nja! Da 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 da! Vi delar den. Okej. Okay. Ja, det var snett. Den ska vara snett. Mm! Oho! Vilken parsig dag! Nu är vi här igen. Okej. Så den här gruppen som kommer nu, de har fått uppgift att filma lite grejer. Det är så jag vill ha upplägget för det här lägret. De förra andra läger som vi har haft, då är det att det är bara träning, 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 sen inget mer. Det här vill jag personligt göra lite mer avancerade grupp och en nybörjargrupp. Nybörjargrupp har ju slutat, så avancerad grupp kommer det komma snart. Och de ska få göra en minuts video med saker som de har kört inomhus och utomhus, som de ska få hjälp att klippa ihop sen. Ja, för mycket av parkour är ju typ baserat på det. Eller hur? Just det, det Pradip sa var lite viktiga utropstecken. Ja! Oh, så vi får se hur det här går helt enkelt. Till folk. Det finns i alla fall kyckling. Det finns tortillasbröd som vi håller på att värma. Oj, för varmt. Och så finns det lite grönsaker till. Ost. Lite saft. En Sunesson finns också. Så finns det lite andra grejer. Lite sås. Lite sånt här. Have 0% now. No. 0%. It's time.
No! Camera, not it! This is okay! Go! I'm at the best myself with the camera usually.